Vi fortsätter ett litet tag till med rationella uttryck och nu handlar det om multiplikation och division. Så vi börjar med exempel från boken. Vi ska förenkla uttryck. 13.19a här. X delat i 2 gånger 5x delat i 9. Nu behöver vi inte bekymra oss om minsta gemensamma nämnare när det är bråk och vi ska multiplicera ihop. Utan här multiplicerar vi ihop uppe för sig och nere för sig. Så x gånger 5x. Det blir 5x 2. 2 gånger 9 är 18. Går det förkorta något? Nej. 5 och 18 funkar inte att förkorta något. Så vi är klar där. 13.18b. 4 gånger x delat till 16. 4 är ju heler, ett heltal. Och då, det man kan göra det är att skriva om den här 4 som sådär. Så vi får ett bråk där också. Multiplicera ihop uppe och nere för sig. Eller förkorta om det går direkt. Jag gillar ju förkorta. 4 och 16 kan vi förkorta. Vi kan dela båda med 4. 4 delat 4 är 1. 16 delat 4 är 4. Så då har vi 1 gånger x där uppe. X. 1 gånger 4 där nere. 4. 6 delat i 4. Och så är vi klara. Division. Vad gäller då? 5 delat x delat i 5. Och här har vi ju samma att vi har ett heltal. Så då skriver vi det som 5 delat i 1. Och i division, om ni kommer ihåg det från kurs 1, så räknar man inte division utan man räknar gånger. Så det första rationella uttrycket, det skriver vi som det är. Sen istället för delat skriver vi gånger. Och så vänder vi på det andra. Så ettan hamnar uppe och femman nere. Och så gör vi som vi gjorde förut med multiplikationen. Uppe för sig, oj. Uppe för sig och nere för sig. Men förkorta om det går. 5 och 5, ja, båda går att dela med 5 så vi får en etta och vi får en etta. 1 gånger 1 är 1. X gånger 1 är x. Färdigförkortat. Och sen 13.20 ska vi lösa ekvation. Nu har det inte mycket med multiplikation och division att göra egentligen utan nu måste vi se till att få samma nämnare igen. Och vad får vi för mgn? Nu klämmer jag in det här. Vad får vi för mgn här? Ja, här nere har vi ju en etta egentligen. Så vi har 5, x och 1. Ja, multiplicera ihop alla. 5 gånger x gånger 1. Det är 5x. Då vill vi se till att det ska stå 5x där nere på alla. Det betyder alltså att nu gör vi så här. Att vi fortsätter hit upp. X plus 1 delat i 5. Det ska bli 5x. Då måste vi alltså så multiplicera med x på båda. Och då blir det där en parentes. Plus 2 delat i x. Och här ska det multipliceras med 5. På båda för att det ska bli 5x där nere. Och här hade vi 2 delat i 1. Då ska vi multiplicera med 5x både upp och ner här. Ja, vi gångrar in. X2 plus 6 delat i 5x. Plus 10 delat i 5x. Är lika med 10x delat i 5x. Nu är man här läget att vi har samma nämnare överallt. Då kan vi plocka bort dem. Så vi har x upphöjt till 2 plus x plus 10 är lika med 10x. Vad händer då? Vi vill ju samla alla. Vi har ju både x2-termer, x-termer och siffror. Då vill vi samla alla på samma så vi kan göra pq. Så vi får x2. Flyttar vi den dit, då blir det minus. Vi har plus 1x minus 10x. Det är minus 9x. Plus 10, lika med 0. Vi gör pq. Minus 9 blir plus 9 delat i 2. Plus minus, roten ur. 9 delat i 2. Upphöjt till 2.
minus 10. 4,5 plus minus roten ur. Och 9 delat till 2 är 4,5. Kan vi det i huvudet? Ah, så där va. 4,5. Nej, vi måste nolla. 4,5 upphöjt till 2 är 20,25. 20,25 minus 10. Plus minus 20,25 minus 10, det blir 10,25. Roten är 10,25. Kan det bli något jämte? Tio. 25 och så roten ur det. Ja, det var ju väldigt ojämnt. Men ibland är det så här. I facit i boken vill de att man ska svara på någon slags rotform. Men det behöver man inte göra om man inte vill. Man kan, nu tog jag bort den där onödan igen. Man kan ju faktiskt avrunda också. 4,5 plus minus 3,2. Och så kan man ju skriva x1 och x2 om man vill. Men det behövs inte. Kanske ha kvar den här för säkerhets skull här nere. Nästa. Så ska vi förenkla. Xy delat till 2x plus 4 gånger x plus 2 delat till xy 2. Och nu försöker vi förkorta så mycket som möjligt. Kan vi förkorta något direkt? Ja, vi har ett x där uppe och ett x där nere som vi kan stryka mot varann. Vi har y och y 2. Då kan vi stryka ett av de där y:na mot det där. Så då har vi alltså 1 delat till 2x plus 4 gånger x plus 2 delat till y. Ja, kan vi förkorta det här på något vis? Ja, det här skulle vi kunna bryta ut. Så vi gör så här att vi bryter ut en 2 där. Så där. Och då kan vi stryka den där parentesen mot den där. Så då har vi kvar en etta där uppe bara. För här blir det en etta kvar också. Och 2 gånger y är 2y. Så där är vi klara.